skjer igjen i morgen, og vi skal på sted. Det er forfølgelig vinter. Det er gult. Så må vi kjøste for planet. Det ser vi skjønt. Nei, her har vi i morgen. Det er den større dageren. Så skal man räcka dagen, sondagen, 21. Så är det ju det man ska färdas det. Annars kommer det kättnast. Vad är det för stramt? Det är ju ofta vi sån stövon tar det kommer till affärer på höfjöll här som väcker är svikalet så är det några hål och vi har vann alltså som gör att tandämren ska täckas så tar jag ner. Och det är så i det man ska alla stäm hvis man ska nå det till tandägen. Så det ser det ut till att det är flera hatt är det helst bärare av enkvarslä. Och det var som är sån som har varit här nere i kult med hotellten standard och lever ett. Så ser det att bäran John är så lätt. Så här har inte tält eller något så på sig. Vekkre brøt stadla tøyna, og nu at han morgenmatten, nu sier han til at vi får stebbeina ved. Tøy at vekkre blir bedre nu, og så blir det verre at han døver. Og sett telten opp og gikk om vekkre. Ja, det har gått i det, morgen. Det er super. Sove alt første natt jeg sove alt. Men nu har vi pakket forhåpentlig for siste gang. Ja. Var det hårdt? Nei, det gikk egentlig ganske greit. Men ja, det er jo mye man vil ha med opp på fjellet da. Ja, vad blev det av kilo? Det ble med vann og lunsj så blir det vel 20, tenker jeg. 20, og da har vi allerede vært oppe en gang. Ja. Det blir tungt. Det blir det. Every day I have to wake up like in between 6 and 7 a.m. and make the breakfast. Then I have to do the reception for the clients who comes here, and then the lunch, and we finish with the dinner. Yeah, and how long is the season? Between 2 and 3 months, maybe. It depends. I come here in the middle of the season, but it's 3 months. What do you do when you are not working here? I'm cooking in the city in Mendoza. Yeah, do you like it here? Yeah, I like it very much. Yeah, and when you don't work, you said you work 24/7, but do you also get to have time off and party? Always. Every time I have to do party, I party with my friends, and I like to write songs and something like that. I like the art. Nu händer det äntligen näka. Ja, det får inte väl vi utgörande, så det är gott att jag har packat det väl in i donjacka och allt. Jag har sänt tälterna och middagshotellet till vi är till hinna levna. Och det här är det förhåll till toy nästan som i Afrika. Jag kallar det Africa time eller Sandåstoy. Och här är det samma. Så vi skulle vara klar och vi skulle renna och väsa. Och så jag sitter och boja en timme eller klart. Men vi skulle ju vara fjällen för söndagen, så tar gången nog. Sista för gänges av räckorna. Och nu är det bara uppåt. Sitter ner. Så att ropa. Vi där på toppen. Ta för vi ner. Och hinner så in. Så vi kommer chatta här. Alltså vi kan gå an igen efter. Det är en jökull. Han var helt särlig stappar, söjler och käva. Så tycker du. Det kan låta penetentes alltid. Så där ser man så. Så det är ett här motell här. Vi ska ta med.
Kom an her av oss. Med det halter vi attast. Og renner jeg spær på kreftene. Jeg har sovet så vel rått og så vel fire. Nu renner jeg altså etter varveit alt her. Det er hva som jo holdt vi. Spær på kreftene. Nu tar jag väl en förfylld. Så känner jag lejerna. Så det kan jag fortälja dig. Från vem man gånger. Det är efter sån här grus och så. Stravna gånger här. Ejrör. Steiner. Så får vi till kökna så här. Söjlerna är av kava. Så är vi det kom på ut till Taimon. Så det är en etter som ritual. Och det är en atter och en söjla kava. Och så bant i en bräck av leis och förfärdliga leis som tillfälle. Ett fett fram och hållt atter. Nästan alla ställen kan man köpa sig från att skulle bära allt. Så får man någon annan att bära det och betalar man bara för det. Det är folk som tjänar pengar på att bära för andra. Det är imiska meningar om det. Vad det är. Den rätta maten att komma på fjället. Oansett vet så är det inte lätt. Atter hesa fer vært hetta ein forferdelig strutjentur. Jeg gengur tjøkkene seg her omvendt og klørspøybene. Helt øyelig strav. Og nu er teslopp. Og så er den allar fullast av brekkan etter. Han som er ett fett fram og hadde holdt atter. Men vekkri er godt. För det jävla nekvondön så jag vet inte hur nekvond så börjar jag vet jag gänga ur dalen och ner ner. Och det är längt av hundan till. Ja, men visst är så är vi uppe i level 1. Och här är finast av vävor. Det ser ut att det är rika forskjell till efter 4 år. Så det är inte helt inte luxus. Och det har vi betalt för. Yes. The ice is not so good, but Yes. yeah. Why for sun? Yeah. Last day? Yes, yesterday. When you take sun in the base camp? Okay. So I can blame myself. Okay, guys. Yeah. Good job. Good job. 4 hours. Yeah. Yeah? Okay. Pretty good. And now move very slowly. Yeah? Be careful when you move the rocks. Slow today. Yeah. Yes? And now I help you to set up the tent here and move the bags and carry the bags here. Okay? Yeah. Okay. Good job.
It's actually quite nice here. No? Okay. Nu tar vi allt det här från ett år, berat iver en nära stan. Så får vi sätta tälten ihop. Hesen turen gick ju sera väl. Det var väl till passa på alla måter. Och det gläds ju om. Jag var inte vant i år. Och läringt. Och en steg, annan spray. Nu ser det ut till att det får ett manstält. Så får jag... Det är nog så oroteligur och hvis en ting vekk och så tar det öliga gott det här och bara med däckna. Så att det är inte så gärligt, men kjelt är utan utgövast. Öliga kjelt. Vi tar sammen. Jag börjar ta formdråkon, men jag vet inte, jag har en misstank om att det så är Argentina där har en atlan om att det ska lite tältet som vi de norska feralejaren det ser runt över då onk. Det är alltid just det är smålet att man får ta. Borde jag tälten så tar vi. Ja. Vi har betalt för det. Så det är bara punkt ut. Nu är fan näka bort från då är att jag blev så öskimlaur av ett land. Det är så nek det är så stor tydning för mig att veta vad händer och för att land är och det är så nek bröting alla tøyna. Vi skulle packa om att det är rött och information när det kommer fram. Om kan inte komma fram och det är från första dag vi är sån här sällskap nu och i norra och i skilja lärnon att det kanske inte är bara tarra skilt men att det är det här som är och så jag kan ta ett döme till det sån här Gustav och som han jag har spurt flera för om jag kunde få en hickvo till att hickvan var rätt och självt om det är inspektion av kameran och det att se och skulle kan de allt vara vis och låt det inte mest till att han manglar en hickva annars är jag kunnat köpa en och så har jag spurt han trodde jag för om han kunde skaffa en hickvo det var no problem och allt var för innan starta och det har visst det är inte hickva kommen först först men det finns ju lantarna från en lanta en hickvo. Och samma skilde vi en där som jag sport om hon kunde få ett bälte att bara och bandet lockt av bentomien att det buxorna var för vojar och det är nästan sportan om tror jag för och det var ett problem och så fällt jag så har vi fixat det. Akkurat samma som jag har fixat instanda. Och nu är så det att det är inte tält till mun så att det ska lite samma vid sån här norska feralejaren och det är ständigt kloster hemma så inne i Köttheim och där. Folk är kvar från Kina så får det en tält och det passar så inte och det var inte nämnt näka om kvar sig fyrstla så och det som var det som Montesli allt undan det var att fick vi vita vid det eller i Jörskvalde. Ja, nu skulle det alltid packas om till att det skulle en bagage skulle färra helt om man och här som vi börjar och en ånder till Molas alltså hinna grundlevna det här som vi får komma ner och skulle just en annat. Jag tog bara propa i hela låst till Molas först. Det är makta i övrigt. Men där informationen kommer allt för sent. Jag har brukt, inte ett år, men ganska halvt år, gossier och på fyrräkes tinsen. Och huxa och marera och flott ur en task och jag nära. Och nu är det tinsen bara brött från det i ett dags, eller från löt till löt. Da jeg spurte om etter teltet, så før det bare snakket det bare sprang så innan middelen, og så før det steg. Lola og
Gustavo. Så det är inte gott. Det är det som skulle leja mig på toppen. Så jeg har halva vekkene avgjørst at jeg er alltid mer, jeg vet ikke om det er protest, men mer for jeg får fri. Jeg får legge meg ute, legge meg her og nått. Slett ikke være i teltet som var gjerne, men jeg legger meg her. Fri. Så kontingene kommer nok at de være her. Så kan det ligge fri her, og pisse fløskene og alt, og snorska og kväta så ska vara 8 euro kvar näkrant. Ja, det får bli tropult vid brøyting, ta det som til på handamat. Jeg kan godt tillegge meg, det er ikke noe tropult jeg tillegge meg, men bare til at nu skal det hette brøytas, alt skal brøytas. Jeg er 4 det og jeg er 2 år. Så er det brøyt fra det danska til det norska, og så Bikva, så just att vara nätter i Oslo och så. Alltså ödlestingen, ja. Så var det öliga viktigt vi väkten och så var det inte vi så viktigt att lojka väl. Det öliga tropult vi så. Så att allt energi som jag har spart mig upp nu till här vi affärer av hundan till. Lost. Vad är utvecklingen i situationen? Att vi har fått vart vårt tält. Ja. Yes. Tack. Så fixar jag det. Yes. Då flyttar jag in. Yes, I have this bag for you. Oh, what is this? This is a lab bag. It's for go to a bathroom. It's really only for shit. Because here we can't do in everywhere. And you inside this you do your necessities and put the papers close very well without air, okay, like this. Yes. And have a bathroom tent in that direction is the white one. And you go if you need it, do your necessities inside this and close. And put this inside another big white bag. You remember the white bag when you put the lights? The same. Oh, yeah. Yeah. You leave this, put, and that's all, really. Okay. But And I have to carry it? no, Oh, you know the porters. Go down porters, with- okay. yeah. And it's so important. You remember, don't do pee inside this. Only shit. Okay. Pee. Far to the tents. Okay. So I shit in the bag. Thank you. Very nice. But I shit a lot. Do I get 2 bags? Well, because one for everyone. If you need more, please tell me. Yeah, very discreet. Yeah. Okay, I will go check it out. Okay. Yeah. Good luck. Yeah, thank you. Etter en fina forklaring fra Lolo om vese, så får jeg lukka hitje på det og vite om jeg kan gjøre en demonstrasjon av hvordan det vese blir brukt. Det vese. Jo, kanskje jeg finner det diskret bortefra. Jeg ser kommer så høyre omkring lyter. Så får man inn her. Hva er det for her? Hette er det som er ståndtja vi. Hette hele her. Hva er det? Her. For her. Så tar jeg etter atter. Mamma. Jeg ganger ut fra. Ja, de kan her. Så er meningen han, nu fnisser vi rundt og han her. Så er meningen han, at man skal, hva sier I, jenter? Skal jeg ha en demonstrasjon? Ja, ikke sant? Så er det her så funnet, disse buksene som her har så funnet cowboy-svetter her.
buksene her med. Ja, jeg får ikke kåper i setter. Det kommer kåper en rødt og bump, bare ned her. Det for man skal blåse forfølgelig kaldt, så man. Så man skal ut og så tek man bare seg. Det nu skjuter på så. Opp. Simpelt og i revene. Altså og så skal man sitte her og koka det jo. Det er enda på så. Og til da du kan låla seg, så er det bind om og alvera. Og ikke piss. Det er bare Jesus jeg viser til kom. Det er vi just, men det er nok. Det er rettelig spesielt. Så fikk jeg mitt egna telt. Det var deilig. Det er forferdelig og ryggelig. Skulle jeg forlige sammen med oss her. Damene, det er ikke vært så jeg ikke kunne falle meg ut. Vi er det ser. Her late jeg, og jeg bare lese en bok. Her er det alle greier. Et som er veldig viktig. Det er pisseflaska. Det er nekka som kan gjøre måttene så rævlig enn jeg vet. Det er bare en sånn. En almindelig dunker. Det er bare veldig viktig at ikke tenk feil av hinnom dunker som du ikke stattelig enn jeg. Men annars var jeg her. Det er det for at det skal friste. Så det er sånn. Nei, det er ikke bultrus og dæver er vi enda. Det er nekve av nekve kjensler. Særlig at det er så ikke godt kunne få et telt for meg selv. Ja, det var akkurat å slå bein undan meg. Og jeg har trekt meg nekve være for meg selv. Men det er jo vel fire. Kroppsliga. I allt fall är jag sen väl för det med. Om hatt han ute med sent. Nösen och tull. Det blev vi nästa vecka här. Och klockan är inte mer än 6. Och så året. Det får läsa sent och så får jag lägga mig. Hoppas det att natten var god. Det er vant i, ja, nu tar jeg kommet litt for meg selv. Så bjøst jeg ikke også når jeg skulle få opp og pisse. Jeg pisser bare fløskene, og bjøst ikke også når jeg rodda eller noe, og det her er bare. Så i morgen så tar vi noe av ting om det som ikke får bruk for det her. Så vi setter vi timen, og ned nå til level 2. Her tar vi så lett alt det, og maten. Så hver som vi kommer langt opp, så vil det ikke si til lettere at det er ikke noe mater til han etter, vet. Og til heldig jeg så hentet vi på oss ikke heldre at bære avførningen vi også. Det er ikke noen annars her, ja. Ja, nå.